Hoppsan, hoppsan. Är det okej? Amanda Sjöborg kan göra sig beredda. Och där har vi Erika och Tabasco i lådan. En hel runda för Erika och Tabasco. Det får väl slappa lite för att inte på hästarna, men nu är ni alldeles förstummade. Tack så mycket. Hej och välkommen Amanda och Sjöborg.